44, 6 ton. Stop sträckan som är för en bil i meter mättes vid några olika hastigheter. Så olika hastigheter har jag skrivit här nu. 20, 40, 60, 80, 100, 120 och respektive stoppsträckan då som jag har skrivit här. Så vi skulle anpassa den. Så ska vi ha graf först. Där nu. Ska vi kalkylera F1. Men den här gången inte x som vi ska titta. Den här x upphöjt till 2. Därför vi har x upphöjt till 2. Så jag trycker F4 istället. Så har vi där nu. Jag skriver den. Men den kommer försvinna. Men jag berättar. I ANO då. Vår svar är Y är lika med. A är. Jag ska visa en gång till. Vi har negativ 3 där, så det måste vara 0,006 då. 0,006. 1 skriver jag, därför 0,7. Så det är lite mer. Och där är med B är 0. Jag tar 4 också. 3, 1, 4, 3, x. Och C är 0, så vi behöver inte den. Och det skulle vi skriva, beräkna med den anpassade funktionen stoppsträckan då hastigheten är 90 km i timmen. Så ska vi titta här. Det jag kan göra, det finns copy här men jag vet inte hur man gör just nu. Så jag måste förbättra mig. Men jag ska gå till meny. Så går jag till graf. Så skrev jag. Den som jag har gjort nu, skrev jag allt den här som jag har hittat nu då. Eller miniräknaren har hittat i graffunktionen. Och nu drar jag där. Så har jag där nu. För att räkna B så jag måste hitta Y-värde. Så om jag gissar F5 i Casio FX9750. Och så trycker jag F6, filen där. Jag ska räkna i. Därför jag har x här. Så jag ska trycka F1. Därför jag ska räkna i. Så jag lägger jag 90 där. Så har jag 78. Cirka 78 där då. Så i är lika med. Eller cirka 78 meter. C. C, den här gången, det är x som vi ska räkna. Vid vilket hastighet är stoppsträckan 50? Så vi har y där då. Så vi trycker gissel igen. F5. Och F6. Nu har vi ska räkna x. Så x ska. Så skriver jag 50 där. Då kommer jag till 68 km i timmen. Så y är. Aha. Vad har hänt? Ja. Här är jag. I är 68 km i timmen. Så. Hoppas att det är rätt. Det är två olika. Eran bok är B77. Jag fick 78. På grund av de har skrivit 0,006107 och jag har skrivit 61 där. Så det beror på. Jag skulle vilja att ni tar också även hänsyn på det. Och sen 68,5. Jag vet inte vad jag fick. 68,37 fick jag. Så det är 68 har jag skrivit här. Det beror på hur vad tittar man på den här. Ska vi titta om jag ska ändra. Ändra den här då. 607 istället. Då gör vi exakt samma. Gesol. Ikal. 90. Och då har vi 77 exakt då. 77,45. Så det blir 77. Dra igen. Gesol. Ska räkna. X kallade 50.
Det står här nu då 68,48. Så 68,5. Och då har man skrivit där 70 då. Ja, det är ungefär lika i alla fall. Det, så det är jätteviktigt att ni måste ta så mycket som möjligt. Om ni skriver alla som ni har fått från början, så kanske det är ännu exaktare svar ni får. Till exempel graf, kalk där, x2. Om ni skriver allt den här 600714, så kanske blir det exaktare svar som ni får. Ja.